Jag har gjort en applikation som ska fungera som en närvarolista. Lite annan statistik kan man ha den till, det är anteckningar. Och hela grejen med den är att det ska underlätta för att hålla, alltså just sammanställningen av statistik. Man ska slippa behöva räkna ut det själv som det är nu. Jag är tränare för ett fotbollslag och skulle sammanställa träningsstatistiken för hela 2010. Och det handlar om 35-40 spelare. Och det tog lite för lång tid tyckte jag. Det måste ju finnas en bättre lösning tänkte jag. Och det var då som idén föddes till det här. Samtidigt så ville jag komma bort lite grann från det här med penna och papper. Det var ju, så glömde man blocket när man skulle till träningen. Sen skulle man skriva det när man kom hem. Och sen, ja, kom man kanske inte ihåg precis vilka som hade varit där. Alltså, någonting som man vill ha så nära in på träningen som möjligt. Så man kan direkt skriva in vilka som har varit där. Och den här applikationen är då tänkt att den riktar sig till olika typer av ledare för grupper. Det kan vara lärare, tränare då som jag själv och ja, alla andra som behöver ja, skriva upp statistik över närvaro och liknande. Tänkte visa hur den fungerar. Så här ser startsidan ut. Vi har här två stycken aktiviteter redan som har lagt in. Plustecken här. Vi kan lägga till en aktivitet. Vi skulle kunna kalla den för innebandy. Innebandy. Här har vi då etiketter. Så de som blir, om man har deltagit eller om man inte har deltagit, om man nu vill kalla dem. Skrivit in deltagit från början, för jag tänkte att den kanske man vill ha som någon sorts default. Skulle kunna ha ännu fler, man kan lägga till fält. Skulle kunna att kalla den för ej deltagit till exempel. Ej deltagit. Och ja, man kan lägga till fler här, men ja, kan väl nöja oss med de här två. Sparar vi den. Kommer innebandy upp här som en aktivitet. Jag har förberett den, som jag skrivit in lite namn här. Här har vi då för fotbollen, det är inget 35-40 namn, men det är några stycken i alla fall mest för att visa. Jag har lagt in den här sidan som första sidan när man kommer in på aktiviteten för att det troliga är att när man öppnar den här applikationen så är det första man vill göra att lägga in statistik snarare än att titta på statistik. Så därför kommer det här upp som en första sida. Här uppe har vi menyn. Tillbaka. Kommer tillbaka till startsidan. Kan välja någon av de andra. Vi har lägg till en deltagare. Vi kan kolla på statistiken. Och vi kan spara. Statistiken här har vi i nuläget. 0 sammankomster. Och vi ser här 0 på allihopa. Nya menyknappar här uppe, de tre. Det här är då totalsidan, som är den första som kommer upp. Man kan sortera den efter datum, vilket vi inte har än så länge. Man kan sortera den efter anteckningar, vilket vi inte heller har än så länge. Så att det första vi kan göra är väl att lägga till en sammankomst. Första träningen kan vi säga att det var alla, nej, vi kan säga att Jörgen, han var lite småsjuk. Resten var med att träna. Många som var sugna på att börja träningen här efter uppehållet. Spara aktiviteten. Kommer dagens datum upp, det är den 13 här idag. Man kan ju såklart ändra den också. Men det gör vi inte. Man kan göra anteckningar om träningen. Men det behöver vi inte heller göra. Vi kan spara den. Och då kommer vi in på statistiksidan. Totalt en. Och sen ser man det här uppdaterats. Vi kan gå in och kolla på datum. Ser vi här. Dagens datum har kommit upp. Och den nya statistiken har kommit in. Ser vi då titeln. Så man kommer ihåg den tydligt och klart. Anteckningar. Ingenting.
och vi kan gå tillbaka så kan vi lägga till ett nytt. Andra träningen var många, det här är ju ett kompisgäng så de jobbar ihop många av dem, så att det var många som inte kunde komma den dagen på grund av jobb. Och då kan man då välja här uppe, är det majoriteten då här som har giltig frånvaro, trycker vi på giltig frånvaro. Alla utom, kan vi säga, Nicke, Jim. Spararen. Oh ja, vi kan väl säga att reser lite grann i framtiden här. Det var den 14:e. Inte bra, kan jag skriva. Det är inte alls bra om man inte är mer än 2 stycken på träningen. Eller vad det nu blev. Spararen. Statistiken uppdaterad. Kan gå in och kolla på datum. Kollar vi då från 14:e. Ser vi här, bara Jim, Nicke. Resten giltig frånvaro. Anteckningarna har nu kommit upp. 14:e. Inte bra. Sen jag kan visa här. Inte bra. Kan vi gå in och ändra om den här. Inte alls bra. En viktig ändring. Och sen sparar vi den. Har den sparats upp här. Vi har fått en ny spelare i laget, kan vi säga. Och vi kan kalla honom för Per. Spara. Och då har han kommit upp här. Statistiken. 0 på Per. Kollar man gamla datum där Per inte var med. Syns tydligt. Han var inte med i laget när den här träningen var. Så han kan inte få varken beröm eller skäll för det. Och den här träningen var betydligt bättre. Där tränade alla. Utom, ja, Per, den första träningen. Han kanske bara närvarade. Piotr var lat. Han kom kanske inte. Spara. Reser vi i framtiden igen. Här var kanske den 16:e. Vi kan skriva någonting. Vi kan skriva mycket bra. Det var en kanonträning. Mycket bra. Vi kan skriva mer grejer. Vi kan skriva... Nicke har fått plus. Han gjorde en strålande träning. Och vi kan skriva här upp hur många rader vi vill. Ja, inget direkt ord, men bara för att visa. Spara. Och vi ser att statistiken uppdaterats. Datum har lagt till. Ser här, alla närvarande utom Piotr, lat, Per. Kan gå in och kolla på de gamla igen. De ligger kvar som de gjorde. Anteckningar. Mycket bra. Vi kan visa. Skriver någonting tillbaka. Utan spararen alltså. Så är vi tillbaka på den. Gamla anteckningarna ligger kvar. Och det är väl i princip så som den här applikationen fungerar. I den här versionen så kan man inte ändra gammal statistik. Det är någonting som kommer. Version 2 kan vi säga, 2.0. Då kommer den här sidan kunna ändras. Så man, om man har skrivit fel någonstans så ska man kunna ändra. Men tills vidare så får man se till att inte göra fel. Man ska kunna lägga till en anteckning här också. Den har vi inte heller. Men så här fungerar den här versionen. Jag själv hade haft en Android-telefon, så hade jag definitivt använt den här. Det hade underlättat enormt mycket. Och jag har iPhone, så jag får väl sätta mig ner och göra en till iPhone också, så att man får det lite lättare slutet av säsonger.
Ja. Så funkar den här. Tack så mycket. Hej.